Johan, det är dags för omgång två då i elitserien. Det blir ett möte med Sirius här imorgon vid 17.00. Innan vi pratar om den matchen kan vi bara prata lite kort om premiären här hemma mot Motala. Premiärtjejer, berätta lite, vad är tankarna nu en vecka efter den matchen? Oj, den städade vi av i tisdag så jag får säga. Men två poäng, 4-1, väldigt stabilt, defensivt, oerhört stabilt. Men sen kanske inte Motala just den matchen hade kraften att hota så mycket i våran defensiv, men det är väl styrketecken hos oss också, så att offensivt är okej, men jag tycker ändå vi skapar lite för lite chanser för att vi skulle känna. Vi fick liksom aldrig någon riktig flow i spelet på något sätt och synka lite dåligt på varandra. Det blir lite malande i samma tempo hela tiden, så att det finns förbättringspotential. Det är väl bra det. Och det är poängen som står på spel, det är viktiga. Sirius nu imorgon då, vad tror vi har att vänta där? De har spelat en fyrbackslinje på försäsongen och kanske har lite att fundera på och trixa lite inför matchen. Ja, det är svårt att veta. Ett framåtlutat lag, väldigt starkt offensivt, skridskoskickliga och rätt så frejdiga. Så det är som du säger, att provat en fyrbackslinje och kanske inte fått ut någon fullträff än på det. Men gissar att det inte är planen heller riktigt, utan det är mer långsiktigt. Så får se hur de hanterar det imorgon. Men som sagt, starka offensivt, så att vi måste vara bra över hela banan för att vinna. Lite min nästa fråga, vad är tanken? Vad behöver vi trycka på imorgon för att gå segrande ur den matchen? Det finns ingen match i den här serien som kommer bli lätt. Nej, absolut inte. Jag har ju sagt hela tiden att det kommer att jämnas på länge, tror jag faktiskt. Så att, nej, vad krävs? Vi måste vara på en hög nivå naturligtvis i mindsetet när vi kommer in i ett match och ska spela. Och vi ska spela med den stora delaktigheten som vi vet att vi är bra på när vi gör det, va? Och då är vi rätt så tunga att ha att göra med. Så att, men det är inget som går av sig självt, utan det är in och betala insatsen varje gång. Det känns som att gång på gång så är inneförsvaret väldigt vassa under den här första säsongen. Håller du med om det? Vårat, ja. Ja, absolut. Jag har hört lite dåligt här i alla skrivet. Ja, det är absolut. De har varit jättebra. Hela backlinjen har varit bra, men det är klart att den inne trion är väldigt stabil, samspelt och har en ruggigt hög lägsta nivå, så är det. Så att, det är skönt att ha det. Lycka till imorgon. Tack så mycket.